Kanonstart för Freja Karlsson. Mm. Som alltså var i final i den där sprinten i Ruka i fredags, som vann som Maja Dahlqvist före Johanna Hagström. Där saknade vi ju skadade Jonna Sundling. Vi är lite nyfikna, Jonna, på hur läget är med dig egentligen nu efter kraschen och skadan från Gällivare förra fredagen. Jo, men det är bra trots omständigheterna. Jag håller humöret uppe, kan träna på väldigt bra med alternativ träning och men kan ändå liksom njuta av det. Jag är väldigt glad överhuvudtaget att träna. Jag har ju gipsad hand och kommer ha det preliminärt 4 veckor. Och sen kommer vi få utvärdera och se hur läget är, om jag kommer behöva ännu mer gips eller gips ännu längre. Hur har det känts att följa tävlingarna hemifrån och inte kunna vara på plats och tävla i Ruka i fredags till exempel då? Ja, men jättetråkigt. Jag hade ju verkligen velat vara där själv. Men sen så, det är bara att acceptera läget och göra det bästa av situationen just nu. Och sen får jag ju se mina lagkamrater göra det väldigt bra där borta. Så att, det är lite kul också. Du sa där gips troligen 4 veckor då. Kan du berätta mer exakt vad det är för skada du har? Nej, men jag har ju dragit på mig en ligamentskada. Så att det är liksom på utsidan tummen då, som ligamentet har gått. Inte mellan tummen och pekfingret, den sidan. Så där har vi gipset då. Och du sa 4 veckor tror jag. Vi ska utvärdera längs vägen och se hur länge det blir. Vad har läkarna sagt till dig? Men jag har en plan på att liksom ha gips nu i 2 veckor. Och sen ska de kolla hur det ser ut. Och så blir det gips 2 veckor till. Så preliminärt 4 veckor, men ser det illa ut så kan det bli ännu längre. Hur orolig är du över hur det här ska påverka den här säsongen för dig? Men det är ju klart att det här var inte den starten som jag ville ha. Speciellt inte på en OS-säsong, men tajmingen hade ju kunnat vara otroligt mycket värre. Så jag hoppas ju och tror själv att jag kommer kunna vara tillbaka den här säsongen och innan OS. Så att jag kan vara med där. Dubbla VM-guld för dig i sprint i fjol på VM med guldet i vanliga sprinten och i sprintstafetten, och nu är det ett OS som väntar. Och sen det här hacket på väg fram mot det. Vad kan du göra nu för träning för att komma tillbaka i så bra slag som möjligt när du väl kan åka skidor på fullt allvar igen? Ja, alltså just nu så fördriver min träning mestadels inomhus. Jag springer, åker rullskidor på band, styrketränar. Assault bike, cross trainer och sen är jag utomhus också och åker skidor, men då får jag bara åka med en stav. Hur känns det när du tränar? Den träning du kan göra, har du smärta eller hur går det? Men alltså, jag tycker det känns väldigt bra. Också väldigt synd att inte kunna få tävla, men jag har ju inte ont i handen. Jag belastar den inte någonting just nu då, så att jag känner ju inte av den direkt om jag inte skulle stöta i den. Okej, tack så mycket Jonna för att vi fick störa en liten stund, och så önskar vi dig lycka till med rehabiliteringen och så snabbt som möjligt tillbaka då i tävlingsspåren och fortsätta fighta som segrare och kanske OS-guld framöver då den här säsongen. Vi säger lycka till där och